Så. Jag tar igen. Titta nu här på skottet. Det är en känsla av att skottet ska komma i den hörnan där. Så i den hörnan kommer det. Varsitsson, hoppa upp. Upphopp till vänster, skruv. Och inspelaren, seriöst. Spela upp med handen, visa handen på hand. Och så hoppa. Bra. Du vänder andra foten, målvakt. Det ska vara en känsla av att det kommer mellanhöjd. Så ja, kör vi på. Så har vi tempo. Satt snabbt sist i kön igen. Andra foten. Bra, kör på. Bra, vi stannar där. Vi kan ha lite, någon mer 9 meter här. Så, någon bakspelar mer. Det här, seriöst i detta inspelet. Ni kan göra en studs till er själva, precis som det skulle vara ett match. Ni upp med armen, visar den mer. Hårt pass. Och så skottet ska vara så att känslan för målvakten är att den kommer där. Samma rörelse släppte. En omgång till. Vi har lite mer insats i inspelet. Kör! Ja, det får gärna vara lite fart. Det är okej att röra sig som mittnia. Upp. Bra. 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 Vi ska ta en teknisk grej i detta. Här kan man säkert tvista. Jag skulle, men jag spelar på hand här. I min värld så är det okej att använda vänsterhanden till att trycka till här. Bang. Hämta upp. Hämta kraft upp. Nu kör vi samma sak, men vi kör flipp istället. Bang. Hoppa upp. Ner med händerna. Flipp. Ja, kör. Varsitt sånt skott. Lite mer tempo. Vi har inte hela dagen på. Bra. Kör på. Upp med armen. Så ja. Mycket bra målvaktsspel. Perfekt. Bra, jag får låna bollen igen. Då har vi samma utgångsläge här. Det ska kännas att det är ett skott som går ner. Jag får låna en boll igen. Så det ska gå ner och så kommer den över. Ni måste hitta att den rör sig neråt. Bra. Nu tar vi att man kan förändra hoppet. Vi tar inspel. Från detta utgångsläget så kan ni hoppa långt. Vi kör en omgång där ni knäcker långt till sidan och bara skjuter emellan här där. Vi köper det att han... Du ska inte rädda än. Kom igen, kör. Så satsa hoppet långt till sidan. Mycket mer till vänster. Bra. Mycket mer. Mycket mer. Så ja. Du kan attackera nu istället i målet. Attackera utan att ta bollen. Du ska få ta dem sen. Bra. Vi tar en boll härifrån i detta läget. Från detta läget hoppar rakt. Du kommer mot. Då hoppar ni långt till sidan och sätter in den där. Okej. Okay. Vi tar ledet härifrån. Snabbt. Det är sista tekniken i denna. Kör. Hoppa långt till höger. Ett mycket längre hopp till höger. Mycket längre. Ni kan hoppa på vänsterben. Hoppa på vänsterben. Så ja. Attackera rakt mot. Rakt mot. Rakt mot. Bra. Vi stannar där. Detta läget är typiskt när man får det här i 2-3. Här. Jag får ett inspel här. Om man nu har kraften att förändra så öppnar vi möjligheten att göra mål. Det skulle kunna vara utan hopp också. Ni slänger er helt ner. Det skulle kunna vara att ni hoppar upp länge. Hoppar länge men skjuter snabbt. Okej, nu går vi till en kampsituation. Då har vi alla på led på den sidan. På räcke. Vi har en försvarsspelare, en trea. Snabbt. Ja, nu kör vi så här. Nu startar ni med studs inspel. Bra, vi har en linjespelare. På denna sidan. Så detta tycker jag är den bästa mittsexövningen för att få en så matchlik övning utan att det ska ta mycket tid att sätta den. Inspelaren. Det bör ju vara en mittnia. Oftast är det jag där hemma om man bara har mittsexorna.
Övningen startar. Försvarsspelaren tittar rakt fram, precis som han har en spelare mot sig. När studsen kommer får han jobba runt 100%. Och så kommer inspelet, visa handen där. En gång till. Och gå innanför en gång. Gå bakom nu. Gå bakom. Nej, gå bakom. Visa. Nej. Gå på den sidan en gång. Fuska. Gå. Förstår du? Gå så. Ja. Så. Det förstör övningen. Så det enda som tränar, se till att de inte går bakom. Annars kan man ha supertryck i den här övningen. Kör vi. Kör. Nästa in snabbt. Och så studs. Kamp. Visa tydligt. Så kör vi. Så är det ni som spelar in. Låt dem komma i läge. Försök vinna i försvaret. Vänta med studsen till de är på plats. Vänta. Så. Japp. Studs. Du ska vinna 100%. Så ja. Och så använder du de olika skotten. Bra. Mer jobb i försvaret. Bra. Bra, där stannar vi. Då kan vi ge lite uppgift till er här ute. Vi pratade innan om den här radan. Gör ett bra jobb nu. Jobbar runt där. Då flyttar du dig så här och spelar in. Är du med? Kör vi en runda på det innan vi går över på det andra. Kör! Japp! Bra! Bra! Och så ändrar vi hoppet också. Bra! Kraft, tuffare ben, visa handen. Mats, nu kan vi börja ta dockorna. Stanna där lite, Mats. Vi tar väck hela gänget, men vi lånar... Vad är du heter? Vilde. Bra, då är du tvåa där nu. Och du är back där. Du är Vilde. Alla andra är bakom. Vilde är mittsexa. Du är tvåa där. Upp på backen, försvar. Bara visa träningsövning för att få ett tempo. Lite högre upp. Vilde, du tar screening där. Nej, och sen tar du screening där efter ditt avslut. Så när jag studsar får du jobba i försvaret. Japp. Upp med handen. Så. Bra. Nästa spelare. Där, papp, snabbt. Bra. Bara exempel på att leka med mittsexövningarna. Sen kan man köra det. Pass utan skott. Screening. Alltså, det är bara fantasi. Nu trycker vi ut försvarsspelare. Fyra dockor. De som tvåa, trea, trea, tvåa. Lite högre upp. Lite mer offensiva. Vi samlar hela gänget här. Vi har mittsexorna på kö bakom backen. Och vi har alla på vänster nio om man är högerhänt. Så blir perfekt. Och så har vi vänsterhänt också, va? Mittsexa. Linjespelare. Nej, var... Hit ner, gå ut där. Ja, vi har linje på kö där. Killar, vi behöver allihopa här nu. Vilka är vänsterhänta? Kan vi få lite mer igång i det? Vi tar alla på vänster nio som är högerhänta. Vänsterhänta på höger nio. Bra. Får ni hjälpa mig med linjespelarna, spärr på tvåan. Helvete. Sätt. Hjälp mig med den. Och lätta Mats att flytta så. Nej, det var det. Snabbt in i position nu i tvåan där. Bra. In och ta ryssspärr. Utan boll. Ytternina är med boll. Startar vi med. Kommer du in nu mot trean. Tar du skott. Sen backar du ut och tar inspel. Så ge mig en boll på boll två. Okej? Okay? Så skott på första. Och sen ge mig en ny boll. Backa. Samma spelare. Och så kör samma sak. Och så inspel. Bra. Och så nästa linje. Kör vi. Får ni hjälpa till med bollar, killar. Upp mot trean. Backa, backa, backa. Det är samma spelare. Backa. Samma fart.
Inspel. Kör. In och spärra. Kör. Upp. Backa. Bra. Bra, bra. Det jag vill med detta är att om jag bara tar inspel så är det en helt annan mindre satsning. Vi bygger på nu, vi tar mittniorna här. Två mittnior. Så kör vi samma sak med inspel i medrullen. Är du med? Kör vi. Samma kraft som innan. Och släpp boll. Ja, det är mitt jag förklarar. Släpp den till mittnian. Okej? Kör vi samma satsning, släpp den till mittnian. Kör. Släpp boll. Inspel där. Kom mellan treorna. En till. Kör. Kom där. Ja, släpp den mellan där. Bra. Vi kör samma start från andra sidan. Mittsex på andra sidan. Kör. Starta med din kompis där. Kör. In och fånga trean. Bra. Backa ut nästa dag. Så kör du släpp den till...